går iväg från ett dukat bord. Jag kanske borde stannat, kanske borde stannat där. Men jag behöver plats, jag behöver tid. Och mina tankar vandrar bättre här, där de får färgas fritt av den jag är. Där inte någon kan säga att jag är fel, för det gör ont och jag tappar hopp. Jag är inte skapad för några sociala spel. Vem kan säga när vi har hittat rätt, när inte någon verkar riktigt nöjd ändå. För alla rusar fram för att hinna med, för att vi ska det, men varför då? Är det så det blir när vi ska växa? Tack så jättemycket.